Hej och välkommen till 21:e avsnittet av XMCGX utmaningsjulkalender. Idag är det en fjärde advent, yay! Och idag så hade jag tänkt att försöka släcka alla fyra ljusen så här på under 10 sekunder. Jag har ingen aning om hur detta kommer att gå, så vi får helt enkelt ta och se. Men innan vi gör det så ska vi tända vårt fina julljus och öppna vår kalender. Så. Och öppna vår fina kalender också. Okej. En sån här. Vad heter det? Jag vet inte riktigt vad det heter, men sån man hänger. Den är asgod. Gött. Okej, nu är det dags för själva utmaningen då. Vi börjar med att tända ljusen. Vi kan flytta min mikrofon också. Och så tänder vi ljusen. Okej, då är alla fyra ljus tända och ja, de brinner bra. Den ena hade lite problem att starta där, men det är lugnt nu. Så det vi ska göra helt enkelt är att slicka oss på fingret så att vi inte bränner oss. Och sen bara shit, utan att slicka igen. Så vi har mellan 2 och 3 sekunder på oss på varje. Däremellan ska vi ligga för att kunna klara det. Så ska bara få min lilla timer här. Så ni kommer få se en timer i på videon också, men jag har ingen sån, så nu kör vi här då. Okej. Vänta, jag ska köra med vänster eftersom jag är vänsterhänt. Jag är fett nervös. Då kör vi. Ja då! Aj. Jäklar! Jag hann. Yay! Åh, jag fick dock massa stearin på fingret. Åh, shit, det kändes ascoolt. Vi måste göra det en gång till, tycker jag. Okej, då kör vi en gång till. Jag behöver inte ta tiden utan vi bara kör här. Aj! Jag brände mig, jag klarar inte det andra gången. En gång till. Det här är askul. Okej, då kör vi. 1, 2, 3. Ja då. Okej, om ni ska testa detta hemma så måste man verkligen ta i. Man måste våga. Bara tveka då så går det inte, utan tar du i så går det. Okej, men det var faktiskt allting för dagens utmaning. Och det var en riktigt rolig utmaning faktiskt. Men jag har lite stearin på fingrarna nu, vilket inte är det bästa. I alla fall, tack för att ni har tittat. Kom ihåg att svara på dagens tittarfråga. Dagens tittarfråga är du rädd för eld under julen? Och imorgon så ska vi faktiskt doppa huvudet i en vattengrej. Vad heter det? Doppa huvudet i vattnet. Och sen försöka fiska upp 2 stycken sockerbitar i mjöl. Och som ni antagligen listat ut så kommer mjölet fastna i ansiktet. Så vi får se hur det går. I alla fall, tack för att ni har tittat idag. Gilla gärna videon också om ni tyckte om det. Och ha det riktigt bra. Så ses vi imorgon. Gilla videon. Hej då.